Hej hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Idag ska vi öppna lite så här, ja, Chapack Bits. Tre stycken holiday pack. Vi börjar med double special pack. Oh, Handovic. 89 Handovic. Bitch, menar jag. Rainbow Light Pack. Oj. Bra kort. Tre stycken free holiday. Oh, en IQ! Ser inte att det blir en om det sänder bak. Nej, det är såla. Det är Del Pio. En till. Free holiday pack. Det var bra kort. Harry Kane. Och Neuer. Malen. Oh, och sån. Holiday pack. IQ där. Det är många som kommer från Italien, vet jag. Kanske Balak. Ja, det är nog Balak. Ja, Balak. Hundraprocentig. Harry Kane. 90 Harry Kane. Åh! Oh my! Blå Harry Kane och en All-Star nominee i samma pack! Wow! That was cool. Totti Nomini och Footmas Pack är de bästa. Kan det bli det ske? Nej. Cavani? Ja, det är Cavani. Här kommer nya. Cool. Han var ny. Ja. Oh. Eller nej, han är gammal. Fatmas. Men när det väl blir något bra så blir det många bra. Och det blir typ så här en blå eller något. Då blir det många. Oh, en hero tror jag. Nej. Nej, det är sån där. Messi! Oh. Messi. Jag har ju sagt det. Footmas pack är bäst. Du har både fått Messi, Maradona. Hej, nu fortsätter vi öppna. Vi kan ta ett Footmas pack. Lewandowski. Lewandowski. Oh, och ett footmass. Jag kan ta ett special pack också. Oh, en sån där. Hakimi. Jag kan ta lite footmass. Again, footmas packs är bäst. Reus, nej, jo,
Darius. Buffon är bort i 3. Och Zlatan är bort i 5. Fernandinho. Andersson Taliska. Blä. Ännu ett bra. Det är så jäkla många. Ni vet. Cavani. Blä, vi öppnar ett footmas pack. Ett sånt där, nice. En new. Gedson Fernandes. Och ett svart kort. Såg ut som att han bad huvud där, ingen hals. Oh, footmas. Witzel. Lindelöf. Endits Arsson. Och så kan... Det är julafton idag förresten. Nice va? Hulk Hard. Dybala. Tror det blir Messi. Mm. Nice. Om det alltid blir en bra så blir det ofta en annan. I got it too. Carvajal. And we can take out my last foot mess. And it's Coutinho. And we can take a Toti Nomini. Eller Filip Coutinho heter han. Det var ju han. Toti Nomini. Don't good pick. Jo, Casemiro är då. Okej, Rashford. Jag gillar inte att Rashford är så jäkla låg. Icon. Ser inte att det är Maradona. Jo. Verron. Jag har 89 Verron. Hur skönt inte var Maradona. Jag skulle vilja dubbla både Maradona och Pelé. Men ändå! Det skulle hellre vara... Så kom viss människa som kom från Frankrike som heter Zidane. Och ett blått. Som jag har massor av. Sheenage. What is it now? Mbappé. Det säger man Mbappé. Jag säger alltid Mbappé. Man kan säga Mbappé. Jag vet inte. Typ MH typ. Liksom. Ja, då öppnar vi det där. Och Kristel blev ett svart. Kinech. Jag kan öppna de här tre. Sen måste jag pausa. Eller vilken blir det? Så jag... Vergnoten, eller vad man säger. Vertonghen. Som Ola Toivonen. A blue. Oh, Handovic. Jag vet inte varför han. Han är ju bara 88. Ja just det, det är 88 som är. Vilket svart. Gå via. En tort 14 då. Vänta, jag kan titta. Jag går inte där. Jag ska titta efter en grej. Och vilken liga. CSL, det är väl... Ja, det är det. Den här. Shanghai.
Oh. Ja, men nu måste jag pausa till en annan gång. Hej då. Hej. Jag ska bli lite back. Det kom jättekola gubbar, vet du. Ta den där. Vi tar så här bullpack, den här. Holiday gold pack. Fuck. Oh, jäklar, den här lightning bad. Special pack, 0 kronor. Gött. Där. Wharton. Isak. Är nog mer gratis här då? UCL. 3 stycken. 8 sådana. Oj, oj, oj. Holiday pack. 0 kronor. Inget där. Sol. 3 stycken free holiday. Och ett blått. Ett som jag har. Och ett till. Ett svart kort. Som jag inte hade. Och sen en, ett svart kort till. Som jag hade. Mm. Holiday. Double special pack. Oh, en sån där. Gött. Oh, De Bruyne! 93 De Bruyne. Gött. Rainbow Light Bag. Gud, hur många gratispack det var idag. Dele Alli. Och Toko Kambi. A Special Pack Free. Icon. Vann någonting. Det är någonting med vann, det är det alltid. Nej, Bergkamp. Jag har nytt i Bergkamp, har jag. Special pack. Zero coins. Och Vida. Okej. Okay. Jag har inte slösat alltså, typ no pengar idag. 8 stycken. Navas. Filip. Jag kallar honom Filip, fast inte Filippe. Hur man säger. Bonucci. Bonucci. Alltså jag säger bara hur jag tror att man säger namnet. Turam. Den här vet jag att man, eller jag har honom i FIFA mobil. Turam. Jag säger Turam, fattar du? Han är den som gör näst mest mål i mitt lag, så jag kallar honom Tur. Fattar ni? Tur. Oh my god, 2 till. Hummels. Andersson Taliska. 3 UCL gold pack. Laporte. Draxler. Det är bra in. Nej, det är det inte alls. Jo, det är det. Jag har en sån här blå De Bruyne. Toti Nomini, 100%, 100 000. Nice, jag hade inte honom. 100% footmas. Witzel. 100% hero. Det var 100% hero, fast det blev ett annat också. Sterling.
Sterling. Jag sa ju Sterling. Jag bara gissade. Buya Touré. En 100% UCL tot. Sjukt. Inte roligt. Saha. Jaha. Är det Saha? Packby Tycoon. De är jättenice. Jag ska ha Packby Tycoon. Det är 30% chans sammanlagt att jag får en Packby Tycoon. Jag öppnat en sån här med 30 en gång, en annan gång. Eller ish. Det är som 30. What is it? It's Kanté. Mm, 5 till per pizza kun. Pisspötta. Efter här är det 2 pack. 2 pack till. Sista packet. Nej. Ja, jag måste pausa till en annan gång. Hej då. Hej hörni. Vi kan öppna 10 chanserna. För det räcker inte till alla. Ja, de där små chanserna. 10. Och det är 15 stycken. Så det är, nej, 10 stycken. Så jag får damp om jag inte får den. Det är alldeles storm, menar jag. Loris. Yes! Nej, jag har Toni Kroos, domaren. Hoppas att jag får en till. Ja, det är ju för mycket att hoppas, men... Ja. Svart kort. Ett blått kort. Och black. Handovic. Nej, det är det inte alls. Jag vet faktiskt inte. Skinar. Jag bara, Handovic. Sen bara, nej, sen. Det var gott. Inte något jag vill ha. Inte något jag vill ha. 5 såna där kan jag köpa. 5 såna här All-Star Nomini. Nöjer. Inget där. Och en sån där. Jag har alla de sämsta såna här, men jag är ingen som är så här högre än det. Jag vill alltid ha henne i över 10 miljoner. Då känner jag mig bra. Yes. Yeah.
Hazard. 92 Hazard. Nice. 91 Hazard menar jag. Undrar hur mycket... Vänta, jag måste titta en grej. Hur mycket är Toni Kroos värd? Jag har både Pappis och Kool. Den är värd 40 bara. Den här är värd 49. Alltså han är för fin! All gold. Jag kan ta 80. 82. 81. 83. 84. 85. 86. Två pack till kan jag köpa nu. Eller jag kan ju köpa alla. One till. Can I buy? Den här har ändå varit ganska bra. Jag menar... See this. And this. Det där har vi Bergkamp. Jag har två Bergkamp. Backhammen. Berg. Bra. I. Bra. Himovic. Mm-hmm. Brant. Ab. A. Bra. Han. Det sa jag i morse till mamma och pappa. Åh. Bra häm. Bergkamp. Bergkamp. Good. I can open this for gold elite pack. Hur får jag nu då? Van Dijk. Och Pogba. Oj, oj, oj. Pizzi. The Lost Peak. Stone to good. Skinner. Kan vi se mina... Åh, kan vi se mina all special. Best special. Messi. Pelé. Maradona. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo och Ronaldo. Jag har tre stycken kopior av den här De Bruyne. Si. And this is all my specials. I can visit your my pack with icons. Jag har en till som är här. Oh, jag har ganska många ändå. Oh, Hazard, Kroos och Mané. Fat champs. Ultimate Dream. League. Det är så lika EPL. Det är nog Premier League, gissar jag. Och La Liga Putm. Det är Premier. Och Bundesliga, det är ju Bundes. Och League. Ja, ni fattar. Och MLS. MLS. This is my heroes. I have very much of this. I can... This is my... Allsvenskan cards. 22. 100.
70, 92. Oj, de här ska jag ta bort. Och just det, den här videon. Jag har också fått en... gött! Jag har också fått en... tot silver. Den här jackan. Och Flashback Hero UCL. Europa League. Tots. Toti Nomini. Det är de här jag har. I Toti Nomini har jag 20 av 55. Ronaldo. Alltså det är helt sjukt, hörni. Jag fick Neymar och Van Dijk i samma pack. Första dagen fick jag den här och den här. Nej, första dagen fick jag den här på kvällen. Och sen på morgonen fick jag de här två. Ja, men det blir nog allt för den här videon. Tack för att ni tittade och välkomna att titta på ett nytt avsnitt på min kanal. Och ja, då säger vi hej då. Hej då!